De här verksamhetskonferenserna som vi har haft, där vi har haft tillfälle att träffas under flera dagar, har alltid varit väldigt bra. Och vi har ju haft flera i Italien, men det ska vi ju inte ha nu mer, säger. Men jag tycker att det har varit väldigt härligt när vi har kunnat träffas och kommit verkligen bort ifrån vår egen vardag. Och få en chans att träffas och ha tid att fördjupa oss i frågan. Men jag kan inte... Det är klart att vi har lagt hela tiden stor väkt på det nordiska samarbetet i min organisation och var med till etableringen i sin tid. Vi är inte en stor organisation, så vi har haft mycket glädje och nytta av de upplägg som vi blev bearbeidet på NFS, som vi har haft stor nytta av i vårt egna fagliga arbete omkring nordiska modellen och välfärd och så vidare. Så det har varit en stor nytta för oss. Jeg kom ind, synes jeg, at nu var jeg jo ikke til hvert møde, men der synes jeg måske mest, at det handlede om, at vi havde det roligt med hverandre. Vi drøftede få faglige problemstillinger, og det har udviklet sig utrolig meget. Til at jeg synes nu, og det skyldes måske også, at vi har fået en kvindelig generalsekretær, at vi er meget mere samlet i nordisk fagbevægelse. Vi har meget mere fokusering på det nordiske samarbejde, og jeg synes, vi har skiftet rolle fra, at vi skal være sammen i det nordiske samarbejde, til vi vil lave noget sammen, hvor vi har nogle problemstillinger, der er ens for os alle sammen. Og når vi arbejder sammen i Norden, så er det faktisk så nemt, for vi har nogle grundholdninger, der er ens, og så kommer vi meget længere. Så jeg synes, at lige i øjeblikket, der sker der virkelig meget til gavn for de nordiske arbejdsmarkeder i NFS. Det er vigtigt for os at være med, så at vi kan sammenligne vores overenskomster med de andre nordiske lande, så der ikke kommer folk udefra og får mindre løn end overenskomsten. Det viktigaste med NFS tycker jag det är samarbetet mellan de fackliga organisationerna och naturligtvis med andra organisationer också. Och inte minst, inte bara konferenser och seminarier, utan just den här mänskliga faktorn. Min uppfattning är naturligtvis att NFS är en mycket viktig organisation. Ett kitt egentligen för de fackliga organisationerna i Norden. Och det var under min tid där min strävan om att vi skulle uppträda gemensamt i olika sammanhang. Vi skulle inte gå fram var och en för sig, utan endast tillsammans så blev vi starka i det internationella och även i det nordiska samarbetet med regeringar, nordiska ministerråd, i vårt kontakter med näringsliv och andra organisationer.